Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom ett av de centrala vittnenas uppgifter ännu en gång för att visa på hur manipulerat materialet är. Och hur det ger tydliga belägg för att även oskyldiga vittnen redan under mordnatten blivit indragna i mörkläggningen. Att uppgifter förändras orimligt mycket på bara några timmar och inte längre bara utelämnas, utan även förminskas i ett uppenbart sätt att blanda bort korten. Det handlade både om att Theo med sin blåa täckjacka skulle städas bort, trots att det var just det signalement som samma taxichaufför hade uppgivit för de första poliserna på plats och som rapporterades in via radion. Även den påhittade framräknade tiden som det tog för polisen att komma på plats börjades hamra in i alla olika propagandakanaler tillgängliga för att vittnen och andra skulle hjärntvättas med den officiella tiden, trots att Göstas uppgifter hela tiden varit de rätta. Metoderna för att värdera trovärdigheten och tillförlitligheten i detta fall handlade alltså både om förändrade uppgifter från en enskild person över tid, men också i kombination med uppgifter från andra som bättre förklarar bakomliggande motivbilder som ligger till grund för att förstå hur en person blivit indragen och på vilket sätt personen ställer upp på Palmeskenutredningens lögner. I denna del kommer vi att fortsätta med folkbildning i hur man analyserar och avkodar bakomliggande motivbilder väldigt tidigt i Palmeskenutredningens initiala hantering genom att vi flyttar fokus från person till en händelse. Att både göra utsageanalyser på innehållet i form av konkreta semantiska detaljer är såklart viktigt, men det är minst lika viktigt att förstå skillnader mellan episodiska utsagor. Som vi tidigare redogjort för, så är det mycket lättare att i efterhand påverkas och kanske byta ut en färg på en mössa eller uppskatta en tidsrymd på ett annat sätt. Men att förklara ett händelseförlopp mellan olika inblandade personer på helt olika sätt är det som verkligen avslöjar den mycket tidiga mörkläggningen och det mycket avsiktliga agerandet från Palmeskenutredningens sida redan under mordnatten. Vi har nämnt händelsen flera gånger, både för att den involverar så viktiga personer, men också för att motivet till den påhittade händelsen är så oerhört viktig för att förklara hur tidigt beslutet togs, som innebar att redan under mordnatten så skulle den svenska befolkningen aldrig någonsin få reda på sanningen bakom mordet på Olof Palme. Vi talar såklart om Olof Palmes son Mårten Palmes påhittade vittnesmål redan 6 timmar efter mordet. I denna analys av detta förhör så har alla andra under åren bara tagit till sig av alla de semantiska uppgifterna, som signalement och annat som finns uppgivna i förhöret och försökt matcha det med alla andra missvisande och förvanskade uppgifter i utredningen. När en stor nyckel till att avslöja hela Palmeskenutredningen och den tidigt initiala mörkläggningen av mordet fanns i de påhittade episodiska detaljerna.
Vi har redogjort för dessa tidigare, men måste ta det igen, för att det är så viktigt. Enligt själva förhöret så ska Börje Wingren ha hämtat Mårten i föräldrarnas bostad på Västerlånggatan, efter att Mårten anmärkningsvärt bara kommit på under natten, att han sett en misstänkt man utanför en möbelaffär och sedan sett mannen följa paret Palme. Bara att Mårten under natten kommer på en sådan sak väcker många röda varningslampor. Mårten som alltså redan har varit förbi föräldrarnas hem och lånat nyckeln av grannen, trots att hans far ligger skjuten på sjukhus. Mårten har alltså haft flera tillfällen att lämna sina uppgifter till en polis, men Mårten kommer alltså på detta under natten. Märkligt nog sammanfaller detta väl med att uppgifter i rikslarmet ändras 20 minuter tidigare. Men det är alltså polisens konkreta beskrivning av att han själv hämtar Mårten som blir det mest intressanta. Vi läser innantill. På sin väg omedelbart norr om nämnd bokhandel lägger Mårten märke till en man som står och tittar i ett skyltfönster, men i samma ögonblick som Mårten passerar så börjar denne man gå efter makarna Palme. Efter det Mårten blivit informerad om den tragedi som inträffat och han senare under natten kommer ihåg just denna händelse, så tar han kontakt med kriminalpolisen. Han hämtas av undertecknad jämte annan kollega i föräldrarnas bostad och medföljer till kriminalens våldsrotels lokaler där han lämnar här nedtecknade uppgifter. Det här är mycket viktigt. Undertecknad är alltså polis Börje Wingren, som efter att Mårten har kontaktat kriminalpolisen, så beger sig alltså Börje och en kollega sig till Västerlånggatan och hämtar Mårten och för Mårten till kriminalens våldsrotels lokaler, där han får lämna uppgifter om mannen som skulle ha följt efter föräldrarna. Det finns ingen tvekan om att Börje har hämtat Mårten in på förhör. Finns det överhuvudtaget någon som helst anledning till att Börje skulle ljuga om hur detta har gått till? Varför skulle Börje skriva att han hämtat Mårten, om han inte gjort det? Skulle Börje ha misstagit sig, när han precis innan förhöret nedtecknas, att han åkt bil med en kollega samma natt som Sveriges statsminister har blivit skjuten på öppen gata? Är inte Börje väldigt medveten om att det är statsministerparets son som han hämtar, som skulle ha viktiga uppgifter att lämna? Har Börje chockats så hårt av vad som hänt, så han blandar ihop sig själv med några andra poliser som skulle hämtat Mårten? Chockats, som alla andra poliser lyckades göra just denna natt, enligt de officiella förklaringarna. Det som ledde till alla de misstag som förstörde hela utredningen. Skulle Börje glömt bort att Mårten hörde av sig, innan någon hämtade Mårten till förhör? Orsakssambandet i detta fall är nämligen glasklart i texten. Mårten kontaktar. Börje och kollega hämtar i föräldrarnas bostad och kör till polisens lokaler. Börje håller förhöret. Mårten lämnar mycket viktiga uppgifter om en man som följt efter paret Palme. Som Mårten bara kommit på under natten, när han redan träffat flera poliser och andra viktiga personer timmarna innan. Då måste vi helt enkelt stämma av hela händelseförloppet med Mårtens uppgifter, som han märkligt nog lämnar långt senare. Helt enkelt när det initiala utpekandet av den galna österrikaren måste överslättas inför rättegången mot Christer Pettersson. Vi läser. Mårten Palme upp att han på natten efter mordet på Olof Palme kommit på att han sett någon person stående utanför möbelaffären strax invid biografen Grand. Då Mårten kommer på detta så kontaktar han polisen som står utanför fastigheten Västerlånggatan 31 och blir sedan körd upp till kriminalpolisen, våldsroten därstädes. På Stockholmspolisens våldsrotel träffar han någon polis, vilken han tror sig komma ihåg hette Wigren eller något liknande, samt ytterligare en polis. Wigren, vilken förmodligen skall vara Wingren, och den andra polisen håller sedan ett kortare förhör med Mårten där han får beskriva vad han sett i enlighet med vad han sagt angående den man som stod utanför möbelaffären. Mårten har alltså en helt annan berättelse om hur det här gick till. Det är Mårten själv som beger sig ner på gatan och kontaktar de poliser som bevakar vid föräldrarnas fastighet. Han blir då körd till polisens lokaler och först där träffar han Börje Wingren och en kollega. På riktigt. Skulle inte Mårten minnas att Börje som sedan förhör honom var den personen som också hämtade honom eller träffade honom på polisstationen?
Även om denna tillrättalagda utsaga ska ge sken av att Mårten inte längre minns Wingrens namn, skulle han inte komma ihåg när han först träffade Börje Wingren, natten då hans far blev mördad och han kom på något under natten. Förstår ni inte att det här verkligen inte går ihop? Och precis som när det gäller Engströms lögner om i vilken ordning han gjorde saker vid mordplatsen, som han trasslar in sig i mellan olika utsagor, så är den enkla anledningen att det inte är självupplevt. Det är typiska misstag man gör när man försöker skapa en historia, ett händelseförlopp, som aldrig har hänt i verkligheten. Det är därför som vittnespsykologisk kunskap är den grundläggande kunskapen för att nysta upp en sådan här skenutredning. Det är därför som de episodiska beskrivningarna om vad som verkligen har hänt, det som avslöjar mörkläggningen. För att verkligen sy ihop hela den här påhittade historien så läser vi ännu en gång vad Börje Wingren skriver i sin tillrättaläggande promemoria han också skriver senare, för att släta över det första utpekandet av den första oskyldiga syndabocken. Vi läser: någon gång vid 04:30-tiden så ringer Mårten från föräldrarnas bostad i Gamla stan och vill bli hämtad till förhör då han kanske har några upplysningar att lämna. När Mårten anländer till våldsroten så får jag besked om att höra honom, vilket sker på dåvarande chefs, Nils Linders, tjänsterum. Med under förhören är kriminalavdelningens chef, Gunnar Severin. Vad jag idag kan komma ihåg så omtalade jag för Mårten att i och med man nu såg honom så förelåg full identitet av den person som enligt tips på natten påtalade att Olof Palme stått vid sidan om en person klädd i skinnjacka vid den i ärendet aktuella bokhandeln. Denne person måste alltså varit Mårten. Mårten omtalar att han vid avskedet av föräldrarna lägger märke till en man som går efter makarna Palme i samma riktning från tidigare nämnd plats vid bokhandeln. Det enda jag idag kan komma ihåg av lämnat signalement från Mårten är att mannen skulle bära stålbågade glasögon. Nu kommer alltså en tredje version, när Börje beskriver det som att Mårten ringer vid ett visst klockslag. Ingen uppgift han har med i första förhöret ska nämnas. Nu nämns det ingenting om att Börje hämtar Mårten. Det nämns nämligen ingenting om vem som hämtade eller körde. Det är Mårten som vill bli hämtad. Och sedan anländer Mårten, och först då får Börje besked om att höra Mårten. Av beskrivningen som Börje ger denna gång kan man dra slutsatsen att Mårten i alla fall blev hämtad, men det verkar inte alls stämma med Mårtens utsaga om att han bara gick ner på gatan. Ännu en gång. De här två personerna kan inte få ihop deras historier, eftersom händelsen aldrig har hänt. Skulle man fråga alla de andra personer som nämns, skulle man säkerligen få flera andra versioner av händelseförloppet. Allt detta förklarar såklart att de inte ens har synkroniserat sina lögner överhuvudtaget, och att Mårtens förhör hos polisen, redan på mordnatten, aldrig har hänt. Det är ett påhittat förhör, som innebar att den första oskyldiga syndabocken, Walter Kirisits, skulle plockas in och sättas dit för mordet på Olof Palme, redan under mordnatten och morgonen. Så, med risk att ännu en gång provocera, för det är verkligen nödvändigt. Varför har ingen reagerat på detta tidigare? Det här är ett av de första förhören i Palmeskenutredningen. De andra har varit bilagor under rättegången mot Christer Pettersson, eftersom det då skulle vara tillrättalägganden som skulle fria den galna österrikaren och peka på att det var polisen Börje Wingren som fick ta all skit för vad som hände under mordnatten. Något som han sedan fick återupprepa när det handlade om att sätta dit Viktor Gunnarsson. Ingen reflekterar över att Börje var en av Holmers allra närmaste. Varför är det ingen som diskuterar det här helt avgörande märkliga i en av de allra första händelserna under mordnatten? För att inte media gjort det? Wall eller Borgnäs? Podden eller de andra svamlarna på YouTube? De som bara nämner vittnespsykologisk kunskap som intressant och i svepande okunniga formuleringar, när det är precis på det här sättet man tillämpar kunskapen för att avslöja en total mörkläggning av Palmemordet. Och när det gäller den galna österrikaren, så ställ er de verkliga frågorna. Varför vet inte så många om den galna österrikaren, Walter Kirisits?
Frågar du de flesta som även följt Palmeutredningen genom åren, så är Viktor Gunnarsson den första misstänkta, eftersom han redan satt häktad i samband med Olof Palmes begravning. Innan fokus flyttades till alla andra ensamma galningar. Walter Kirisits måste vi även lyfta fram ännu en gång. Det finns nämligen ingen som helst spridning i att han redan skulle sättas dit under mordnatten. Problemet är bara att när Mårten och även Wingren försöker att vifta på uppgifterna om det som hände på mordnatten i samband med det märkliga vittnesförhöret, så är fakta att Walter Kirisits bild verkligen spreds och att han blev intagen på förhör. Faktum är att det till och med är så att det skickas ut ett TT-meddelande om det, klockan 8:32. Ett TT-telegram att en misstänkt, Walter Kirisits, är gripen 7:30. Det är till och med så att Säpo-chefen, Sven-Åke Hjälmroth, uppgav för juristkommissionen att han var övertygad om att mordet redan var uppklarat på mordnatten. Walter, som alltså hade alibi för att han varit full vid Slussen och stoppats av en polispatrull 23:20. Då undrar man kanske varför inte poliserna som stoppade Walter fick information om att han var eftersökt. Då kanske ni minns att vanliga poliser inte skulle bli informerade på grund av mörkläggningen. Självklart berodde det på att de hade fixat ihop ett snabbt utpekande av Mårten Palme redan under mordnatten. Varför Walter blev frisläppt har vi inte heller fått höra, förrän Holmér i sin bok förklarade det så otroligt tydligt man kan. Walter kom bara undan med blotta förskräckelsen för att han hade ett polisalibi för tiden för mordet. Bara den delen säger så otroligt mycket om vad som stämmer med vad vi utrett fram. Att vanliga poliser, som hade kontakt med Walter, inte kunde införlivas i hela mörkläggningen kring mordet. Därför att det handlade om att starkt begränsa vilka som visste om vad och varför. Det kanske var så att någon av dessa poliser var en Gösta Söderström-kopia som hade vägrat acceptera att en oskyldig blir ditsatt för ett statsministermord. Uttalandet säger också en del om att Walter bara kom undan på grund av just sitt polisalibi. Annars hade det alltså inte alls varit några problem att sätta dit Walter för mordet. Det hade alltså ingenting att göra med om han var skyldig eller ej. Man måste verkligen försöka förstå nyanserna i formuleringarna för att förstå vad Holmér egentligen säger i denna del. Fakta kvarstår, och precis som vi tog upp i förra avsnittet finns det ett tydligt orsakssamband, även tidsmässigt, som inte alls går att snacka bort. Den påhittade tydliga identifiering av Walter som Mårten skulle ha gjort redan under mordnatten, men också TT-meddelandet och hämtningen av Walter in på förhör som misstänkt för mordet. Självklart bidrar även andra överslättande formuleringar och efterföljande märkliga ageranden även till att de inblandade personerna inte har någon som helst trovärdighet, både i förhållande till tillförlitlighet eller trovärdighet i uppgifterna. Börje har inga problem att försöka sätta dit en annan oskyldigt syndabock i Viktor Gunnarsson, och Mårten har inga problem att suggerera sig fram till vem Holmér för stunden vill ska vara gärningsman, oavsett om det är en blandmissbrukare från Sollentuna eller en kurd. Allt handlar i detta avsnitt om att verkligen utgå från ett händelseförlopp, med helt orimliga skillnader i hur ett händelseförlopp har gått till, så att det inte kan finnas utrymme för missförstånd eller tvetydigheter. Men det som är allra viktigast inför tiden som nu kommer i höst är att förstå att Mårten Palme aldrig sett någon person följa paret Palme från möbelaffären. Allt tyder även på att paret inte ens stod utanför bokhandeln, utan kommer från nischen som leder in till ABF-huset, enligt vittnet Pia Engström. Mårtens påhittade person är bara en del i den påhittade mörkläggningshistoria som skall förklara hur någon överhuvudtaget kunde veta om att paret skulle gå hem den här vägen, när de nu har städat bort Theo och mötet vid reklampelaren utanför Dekorima. Det är därför som Mårtens påhittade fantombild aldrig har en verklig person som förlaga. Det ska likna någon läskig person, som till och med Mårten inte var nöjd med, i rätten mot Christer Pettersson. Det är därför som den nya ensamma galna gärningsmannen som Otto och andra försöker hamra in hos allihopa genom att klippa in animerade bilder på Mårtens fantombild och Christer A. är så pinsamt avslöjande för vilken oskyldig indragen syndabock
som även Christer A. är i Palmemordet. Mårtens fantombild är en påhittad och framtagen bild på en person som aldrig funnits på Sveavägen på mordkvällen. Det var ingen som följde paret Palme från möbelaffären, som Mårten påstår. Vi har även det mycket mer trovärdiga vittnet Pia Engström som belägg för det. Efter väldigt mycket grävande i Palmeskenutredningens metoder med tillverkade taxichaufförer på Kungsgatan, indragna och pressade vittnen, antalet villospår som lyfts fram och omgärdat utredningen, så menar jag att även andra vittnesmål lyfts fram bara för att låtsas som att det finns en fullständig vittneskedja från biografen Grand till mordplatsen. Det är den som arbetar i grillen utanför Adolf Fredriks kyrka, Jubisa, som det inte finns någon tillförlitlighet i hur många personer eller hur de var klädda i de uppgifter som han lämnar både i förhör eller under rättegången. Vi återkommer mer framöver till vittnena under rättegången. Sedan har vi kvinnan i fönstret som ser paret korsa Sveavägen. Med ett vittnesmål som är alldeles för förvillande. Det ska helt enkelt röra sig om 2 olika möjliga tider. Vem skriver ihop ett sådant förhör? Vem vill lämna ifrån sig ett så ofullständigt förhör? Polisen skulle skämmas om kollegor fick tag i ett sådant pinsamt vittnesmål. Det är precis som vittnesmålet från den grekiska mannen som skulle kommit efter mordet till mordplatsen, men ändå blir tagen till polishuset på förhör. Precis som det felaktiga och innehållslösa vittnesmålet från den påhittade taxichauffören på Kungsgatan. Det finns ingen verklig information, inga ankaruppgifter att kunna kontrollera uppgifterna mot. Det är ett kreativt försök att hitta på en efterföljande gärningsman bara för att kunna städa bort Theo och det redan planerade mötet vid reklampelaren utanför Dekorima. Men när vi nu bättre förstår att det var ett kort avtalat möte med paret Palme och Theo vid reklampelaren, så har vi helt nya möjligheter att ställa rätt frågor mot materialet. Varför skulle ens Theo vara synlig och följa paret från biografen? Theo visste ju om vart de skulle träffas och vid vilken tid. Theo visste om att Palme inte ville synas med honom offentligt, annars hade de ju träffats under helt andra former och pratat mer. Försök förstå att förutsättningar för att ens tänka i dessa banor och ställa de rätta frågorna bygger på att man verkligen har förstått att det var ett kort möte vid reklampelarna och att det handlade om trevligt och samtal som flera vittnen har vittnat om. De kände alltså varandra. De samtalade. De verkade ha trevligt. Men Lisbeth nämner aldrig något om detta. Förutom att hon nämner för sköterskan på sjukhuset att det var Olof som ville gå förbi Dekorima. Självklart bekräftar även det att det var just Olofs vän Theo de mötte kort, samtidigt som det på kvällen fanns en otrolig insats av andra personer i en topphemlig kuppförsvarsövning runt paret, som behövde fortsätta hemlighållas. Så, om jag inte varit helt tydlig med allt detta tidigare, så menar jag att Theo befinner sig på andra sidan Sveavägen medan paret är på väg till det planerade korta mötet. Jag menar att det är först när paret korsar Sveavägen som Theo börjar följa paret. Den första som då ser paret och Theo på väg mot mötet vid reklampelaren är just vittnet Nicola Fauci. Det är just nu vad min teori är. Allt annat faller under samma mörkläggningsmönster, och även om dessa detaljer är felaktiga gör det ingen skillnad för de centrala avgörande delarna i händelseförloppet. Så har verkligen detta i bakhuvudet, när det samlade mörkläggande, förhoppningsvis sista försöket ska klämma fram, förhoppningsvis en sista, ensam galen gärningsman, Christer A., att Mårtens fantombild inte är en bild på någon verklig person. Det är bara en bild på någon skum och läskig person som ska hjärntvätta alla med att det var en efterföljande person från biografen. Eftersom den efterkonstruerade officiella versionen fortfarande är att ingen visste att paret Palme skulle bestämma sig för att gå hem från biografen. Trots att allt var mycket planerat, sedan över en vecka tillbaka. Med tanke på vad vi tog upp i förra avsnittet, så finns det alltså 4 av varandra oberoende vittnesuppgifter om personer med walkie-talkie runt den blivande mordplatsen, tiden före biografbesöket.
Det är klart att alla delaktiga i kvällens övning redan visste att paret skulle gå denna vägen hem via Dekorima. Det var ju till och med vad Lisbeth sa till sköterskan på sjukhuset. Att det var Olof som ville att de skulle gå förbi Dekorima. När hemsnickrade filmer på Christer A blandas med Mårtens fantombild på en overklig person, så är det bara skratta åt eländet. Jag visste tidigt att det här skulle komma, efter att ha sett holländaren Mark Penarts föredrag från Palmekonferensen förra året. Jag har till och med kontaktat Mark och informerat det pinsamma i att han kallar Mårtens fantombild för den verkliga fantombilden. Enligt Mark är Mårtens fantombild den första i utredningen, som gjordes bara några dagar efter mordet. Jag uppmanade honom att sluta göra det, för att inte avslöja sin pinsamma teori. Tror ni jag fick någon som helst reaktion? När sedan Mark börjar prata om vittnespsykologi går såklart topplocket på mig, för vilka körsbärsplockade lögner som denna holländare slänger ur sig. Samma person som nu dyker upp på både Ottos och Poetens kanaler på YouTube som någon het och aktuell grävande journalist. Det är så otroligt genomskinligt hur upplägget kring nya villospår och ensamma galna gärningsmän har pågått under alla år. För er som verkligen nu har fattat att materialet de använder som de kallar fakta kan bara skratta förlösande åt eländet, när inte ens uppgifterna har någon som helst förankring i verkligheten. Mårten såg aldrig någon person utanför möbelaffären. Mårten fick inte skjuts till polishuset under mordnatten eftersom Börje Wingren aldrig har hämtat honom. Allt var arrangerat för att sätta dit den första oskyldiga syndabocken, den galna österrikaren Walter Kirisits, redan under mordnatten. Det är alltså på flera nivåer som man behöver analysera och tolka informationen för att om möjligt förstå hur tidigt och på vilket sätt som mörkläggningen har genomförts. Här är verkligen min starkaste rekommendation i ett utredningsarbete att växla mellan detaljer, uppgifter, men även ett rimligt händelseförlopp. Den stora fördelen med ett händelseförlopp är att det bara kan finnas ett. Det kan inte ha hänt flera olika saker samtidigt. Skiljer sig uppgifter så markant åt, så har den ena rätt, och den andra talar medvetet eller omedvetet osanning av någon orsak, eller så stämmer ingen av versionerna. Då får man ofta väga in andra utsagor eller förankra uppgifter eller detaljer i möjliga ankare, som väger tyngre eller lättare i någon av vågskålarna. Det är sedan i kombinationerna mellan personers utsagor och händelseförloppet som man får bilda sig en helhet i vad som verkligen har hänt, och samtidigt fortsätta att försöka förstå varför andra uppgifter skiljer sig så mycket mot de färdigpusslade. Det är även här man kan få vidare information om, och när, olika vittnen har blivit indragna eller påverkade av Palmeskenutredningens mörkläggande. Den stora skillnaden mot alla tidigare privatspanare, som även haft tillgång till mycket av samma information, har tyvärr aldrig haft den grundläggande kunskapen i vittnespsykologi som bas för att kunna analysera materialet och händelseförloppet på rätt sätt. Något som verkligen hoppas att fler nu börjar förstå mer av, i folkbildningens tecken. Ibland kommer verkligen de stunder när man lyssnar på exempelvis Härningen i Statsradion, där Sven Aner blir så plågad av alla mörkläggande aktivister i klägget, som själva kallar sig objektiva grävande journalister, som kräver Sven på en förklaring på alla märkligheter, att man hade fått möjlighet att redogöra för Theo, sydafrikanska agenter, svenska politikers dubbelspel i världspolitiken. Tänk om man fått vara med på den tiden, i det sammanhanget, och försvarat hjältarna Aner, Söderström, Gillberg, Alsen, Amkoff och alla de andra. Det hade varit något.